Det blir en stor sommarsalong på Galleri Mats Bergman i Karlstad 22 maj till 16 juni. Den är tänkt att bli en återkommande tradition på galleriet. Salongen är till för värmländska konstnärer och till den första så har 12 konstnärer blivit inbjudna. Nästa gång så kommer konstnärer att få söka för att få vara med i sommarsalongen. Ja, för det första så är det sommar nu, eller sen. Jag tror sommaren börjar med den här sommarsalongen. Passar bra idag. Det är väl första dagen som det känns som sommar i varje fall. Jag har ju sommarlov på riktigt i och med att jag är lärare. Så att mitt mål i sommar är väl att försöka bada så mycket som möjligt. Och gärna på så många olika platser som möjligt runt om i Värmland. Och sen kan jag ju inte låta bli att jobba med konsten såklart. Den här sommaren så blir det ju hemma. Jag ska vara i trädgården och sitta i hönorna och kolla potatislandet och måla lite, njuta, kära. Och förhoppningsvis så dyker det upp utställningar längre fram. Just nu har det varit lite lugnt, så är vi ju väldigt tacksamma för det här, den här sommarsalongen. Det tycker jag är fantastiskt bra. Och glädjande att få vara med. Jag har köpt hus, så jag kommer ha ganska mycket framför mig. Packning framförallt då, först. Men nu har planerna i huvudet börjat dra igång, för nu kommer jag ha plats. Ateljé i den nya källaren. Så det drömmer jag om nu då. Turkosrutiga golv och mycket plats i min nya ateljé. I och med att det är flytt av både bohag och ateljé så kommer det ju vara många pinaler, så det får väl bli någon loppis också under vägen, skulle jag kunna tänka mig. Jag är ju fenomenal på att samla på mig prylar. Ja, jag ska renovera huset. Gammal skola som jag köpt uppe i Nedre Bondestad. Inte så långt ifrån Torlita. Där kommer jag hålla till det mesta av sommaren. Sen ska jag ju måla naturligtvis en massa. Jag har lite nya gallerikontakter utomlands som väntar på grejer. Först jag har lite semester så jag har vila lite, men jag och så kommer jag, för jag kan inte vara från ateljén, så att jag kommer att vara på under semestern. Men klart att min syrra fyller 65 år, så att jag måste ner och fira henne lite i Göteborg också. Förutom konsten så är det ju skönt att läsa en bra bok och lyssna på sommarprogrammen och bada när det är fint väder. Ja, jag ska väl hålla igång med mitt måleri som vanligt, hoppas jag. Och sen kanske det blir en och annan resa söderut inom Sverige då. Neråt Halland kanske. Där jag har lite släkt. Möjligen Skåne. Där min dotter bor numera. Och i övrigt så det blir nog lite skog och mark. Och promenader. I
Guds fria natur. Så vi får hoppas på en fin sommar. Jag kommer bli väckt på nätterna. Det har jag blivit de senaste 2 åren. Så det planerar jag att fortsätta med. Sen har jag köpt en studsmatta och en sparkcykel. Så att jag kommer leka hela sommaren. Det kommer bli helt fantastiskt. Och, alltså, min dotter fyller 2 här i dagarna. Så att vi tar dagen som den kommer och dagarna går fort. Vi leker, vi hoppar, vi åker sparkcykel. Vi pratar, vi rullar runt. Och när hon sover så målar jag. Och det ska jag göra i sommar.